Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Vi är här idag med skäggfobi, eller? Hello! vi ser visst likadana ut. Star-Lord. Star-Lord. Vi råkade visst köpa samma skin. Men fan vad snyggt skin dessutom. Köpte du glidern också? Nej, jag lät bli den. Glidern är så oviktig för mig. Jag tycker det är roligare hur man ser ut. Men vi är ju creative. Jag har hittat en jäkligt rolig bana som vi ska titta på. Så jag hoppar in här utan att ni får se vad det är för någonting. Är du redo? Vi kör direkt. Jajamän, kör. Vi har inte kollat på banan någonting. Jag vet bara vad det är. Och det är en parkourbana. Så cool! Det är alltså en Super Mario parkour. Alltså det är helt fantastiskt. Den är ascool. Kolla, de har gjort Chompen där nere också. Ja, jag såg det. Chomp Senior eller Junior eller vilket det nu är. Någon utav dem. Ja. Jäklar vad snyggt. Hur fasen har de fått till de här kuberna? Jag vet inte. Finns det sådana att välja? Men kolla, det ser ut som... Vad heter det? Bricks, block. Ja, precis. Han har väl inte funnits. Hoppa på dem. Så kanske du får en svamp. Hoppa under. Ja. Du kan dubbelhoppa ovanifrån också. Vart nu? Och kolla med till och med kedjan och allting här under. Ja. Så jävla coolt. Oh, en lavabana. Oh, jag trodde jag skulle missa sista hoppet. Hade kräkt så. Men det är ingen checkpoint, eller? Do not know. Jag vill inte dö. Nej, tack. Åh, hej. Kan man fuska? Det här kanske var Kunde man inte. Nej, kunde man inte. Var fick du börja då, i början? Jag vet inte. Nej. Tack och lov. Annars hade jag börjat gråta. Då hade inte videon blivit lång, kan jag säga. Oh my lord! Jag väntar på dig så får du skjuta igenom här först. Jag kan hålla i kanonen åt dig så att den inte flyger ner i lavan. Åh, jäklar vad snyggt! Vänta, måste jag styra den? Nej, vänt, höger. Du kan släppa den tror jag, så är det lättare för mig att peka. Så, oj, japp. Nu försvann mitt sikte då, vänta. Den kommer ju flyga iväg dock. Ja. Nej, jag träffade ringen. Nej. Your turn. Nej, man får börja längst bak igen. No. Nej, jag träffade ringen och ramlade ner. Du gjorde väl samma tabbe. Jajamän. Men jäkligt häftig bana. Kanonen flyger just nu. Och nu... What? Såg ni det? Vad hände? Siktade du ut i... utanför banan. Oh, yes! Du klarade det? Bullseye fast... Mami! Amen! Nu bara stressar jag. Amen! Hoppa då! Sista ringen. Det skulle inte jag ha gjort. Inte? Yeah. Ska vi inte komma förbi detta? För mig såg det ut som att du skulle utanför hela kartan också. Det är så konstig den här. En aning, ja. Ja, men hur kan jag träffa ringarna varenda gång? Jag vet inte vart jag ska här, Joss. Inte jag hela. Nej. Jag har inte ens varit på den sidan än. Så. Jag kommer ju få snabbspola hela denna grejen. Nu står den typ rakt. Så har den nedanför sista cirkeln i taket där. Nej, men då träffar jag denna. På övre delen. Ja. Ja, det funkade ju betydligt mycket bättre. Det gjorde det, va?
Jajamän. Vad tog du vägen nu då? Hej, hej, ja. Jaha, men hur? Där du tittar. Du ska inte till bomben direkt. Inte gula. Failar jag detta nu så börjar jag gråta skägget. Ja. Den här är jobbig. På riktigt, kommer man hela vägen dit? Jajamän. Nej, men du skämtar. Den är a bit scary. Hoppa sista. Thank you, Lord. Ja, det måste det vara. Det ser inte ens ut som något som finns i spelet. Kjolahopp, sa. Finns de här rören in-game alltså? Ja, men det måste de ju göra, eller? Mm. Så jag var inne i Creative för inte så länge sedan nu. Och bara kikade runt. Jag har inte varit där på jättelänge. Det finns ju hur mycket nya grejer som helst. Ja. Checkpoint! Missa hoppet! Gosh darn it! Oh, checkpoint. Nej, jag tycker den är skitbra gjord, denna banan. Ja, det är den. Den är grymt gjord. Jag tänkte precis säga, hoppen är ju inte så svår och så ramlar den i jorden. Men det gör ingenting, det är mer en scenic death run. Ja, det är inte så mycket death i den. Säger du och dör, eller? Jag var väldigt nära på det. Har du sett fiskarna i vattnet? Ja, jag ser det. Ställ dig och dansa, har du sett det innan? Ja, det har jag. Att men de... funkar de här? Nej. Nej, det gjorde de inte. Varför de... Nej, jag trodde det var ögon i munnen på dem, men det var flötet. Ögon i munnen. Sådana här hopp hatar jag. Det gick att göra det helt vanligt. Jag skiter i pengarna. Jag vill inte dö. Oh, är vi in the finish? Är det så? Is this it? Eller? Is this it? Is this real life? Eller? Eller? Det känns ju som att man ska ner ju, för det är ju ett slott. Ja, precis. Eller att man skulle in i slottet. Ja. Nej, men det... Ah, det var inte slut. Det var fan, inte. Vad smart! What? Oh! Hej då! Arrow! Argan, hej! Nej! Jag fick ju börja om här! Nej! Fan, jag skulle sagt något kanske. I died. I'm congratulations! Died. You won! Make sure to check out my Facebook page. New maps every week. Thanks for playing! No. Jäklar vad bra bana. Ja. Lättspelad och snabbspelad. Jag skulle vilja ha mer sånt här. Ja, jag med. Definitivt. Whoop. Jag måste ju gå till finish jag också och titta hur det ser ut där. Ja, gör det. En speedrunner i kapp dig. Så jäkla klantigt att åka på den här och ramla ner. Ja, fel sida. Oh, det här var jobbigt att hoppa upp på. Nu tog jag coinet med. Oh, ramlade ner. Nej, men jag kan inte ens komma upp nu. Men medan du räddar prinsessan skäggfobi så tackar jag så jättemycket för att ni har kollat på denna videon. Vill ni att vi gör mer sådana här videos i Creative och Death Runs och allt vad det finns att välja på, golfen som vi lade upp på din kanal till exempel, glöm inte att lämna en kommentar, glöm inte att prenumerera om ni är nya och lämna jättegärna en tumme upp, så hörs vi i nästa video. Ha det gott, hej! Hej då!